Jag ska gå igenom er inlämningsuppgift, projektuppgiften i delen enhetslaster. Syftet med projektuppgiften, det är ju att ni ska lära er alla delar, alltså förstå principen från att det finns en förfrågan om en last tills hela vägen fram till att godset är lastat ombord och sedan lossat och levererat till slutkund. Man ska förstå hela biten och då fokus på att kunna de praktiska delarna och nå en färdighet i det som ombordpersonalen står för i hela kedjan då. Vi kommer använda Large Car and Truck Carrier Scholar, alltså ett övningsfartyg. Det är en exakt kopia av Figaro. Scholar ska lasta i 4 Europahamnar och lossa i 4 hamnar i Australien. Det är en verklig lastsammansättning tänkt, tagen från en verklig resa. Lastplaneringen gör ni i den programvaran som heter AutoShip Storage Planning System. Det är samma som används ute i industrin. Fartygets stabilitetsberäkningar med mera gör vi i KKM både hos Valenius och en del kryssningsrederier. Syftet med det här är att få en viss inblick i den typen av program. Och de har samma grundprinciper oavsett tillverkare. Men vi tycker att det är en extra bonus att kunna använda det som svenskflaggade fartyg använder. Vi har några olika delmoment som ska genomföras i inlämningsuppgiften. Den första delen, och den här gör vi ju med fördel efter första föreläsningen. Det är att det finns projektlast bokad på den här resan. Det är 2 stycken stora Liber-kranar och de kommer ju då i delar. De går inte som en sammansatt enhet då. Det finns kopplade dokument till allt det där på Canvas. Så att under projektdelen så ska ni hitta alla dokument som ni behöver för att förstå det här. Och det ni behöver göra är göra en spaceplan, alltså på vilka rolltrailer en lastbärare ska jag fördela den här lasten. Och om jag staplar, hur staplar jag? Och sedan beskriva hur ni har tänkt att surra denna lasten och att det uppfyller då kraven i CTU-koden som Olle kommer gå igenom med er. Inlämning gör ni antingen i form av en PDF eller om ni gör det på papper så tar ni en bild av det. Eller så använder ni Excel då. Och det här lämnar ni in så tidigt som möjligt. Och så kommer jag att rätta det vart efter. Om vi kommer träffas live. Vi vet ju inte riktigt hur coronaläget kommer att se ut. Så kommer vi ägna andra eller senare delen av första föreläsningen till att ni kan jobba med det här och att jag kan svara på frågor och supporta er lite grann. För att nå godkänt på det här delmomentet så ska ju all last vara planerad utan lastskador. Ni får använda 4-6 rolltrailers per kran. Ni har 2 kranar bokade men det blir 2 liknande paket fast 2 olika bokningsnummer, 2 olika kunder. Och i sin helhet så är det rätt beskrivet hur det ska lastsäkras på rolltrailer. Så det är kriterierna för att få godkänt på det delmomentet. Sen har vi lastplanering och då har vi ju den stora bokningslistan. Den finns ju som i Excel men den är ju då redan förberedd i det här storage planning system som finns gjort. Så att där ska ni ju då uppdatera de bokade rolltrailers med det som ni har gjort i delmoment 1 då. Så att ni använder era verkliga antal rolltrailers, verklig vikt, höjd, längd, bredd och så vidare. Så att det här blir ju steget efter planeringen av
Checklasten, det är ju att det kommer in i bokningslistan då, så vi får med det momentet också. Ni gör en lastplanering så att all last kommer med. Ni gör efter lastplaneringen så har ni ju vikterna på däcket. Och då ska ni ju planera för stabilitet, trim, djupgående, rätt ballast på fartyget. Och det gör vi ju på de här inbokade kospassen. Det normalt sett så behövs det två inbokade 4 timmars pass i kos. Men det finns ju även möjlighet att jobba vidare senare. Och beroende på om man har Windows eller inte så kan man ju då använda även stabilitetsprogrammet hemma. Så om man gjort en lastplanering och har alla de utskrifterna så kan man ju jobba fritt vid sidan om de bokade tiderna. Kriterier och så, det kommer vi till sen. Det som ni ska lämna in då utifrån den här delen lastplanering. Jag ska ha in en lastplan, avgångssortimentet, färgkoder till lasthamnar. Det här är ju för att se att lasten går att lasta rätt i hamnarna. Så att inte man blockerar någonting redan i Göteborg. Lastplan, sortimentet, färgkoder enligt lossningshamnar. Så att vi kan se att vi kan lossa ut lasten utan att behöva skifta den ner i Australien. Vi vill ha fullständig stabilitetsredovisning. Och den här fullständiga, den får man ju ut direkt från det här Cocomation-programmet. Och det är fartygets status vid avgång, sortimentet. I tabellform så sammanställer ni för övriga hamnar vad ni har för deplacement, trim, ballast, djupgående, GM, hur mycket last ni har ombord. Så att det går att följa. Det är ju en rapport som går in till ship management. Vi har ju förberett ett Excel-ark för er där ni har olika flikar där ni kan fylla i det här. Och förändring i ballast som ni gör efter Göteborg. Alltså fartyget är tomt i början på ballast. Ni får alltså börja ta det från grunden. Men det ni gör klart och fyller in i Göteborg, det har ju varit er ankomststatus och det finns tidigare i ballast record book. Så det är de förändringarna ni gör i ballast efter avgång i Göteborg ska ni föra in i water ballast record book. Det finns också i ett Excel-ark, huvudarket i den här uppgiften. Vi kommer då bedöma på några olika kategorier. Det krävs minst 8 poäng totalt för att få godkänt. Och man får ha högst en kategori med 0 i. Vi kommer att titta på lastplanen. Där 0 poäng är att man inte har all last med sig till exempel. Eller att det inte går att lossa utan att skifta annan last från som ska till andra hamnar. Och 3, då är det liksom helt perfekt då. GM, 0 poäng, då är det under stabilitetskriterierna för det här fartyget. Och där kommer ju då stabilitetsprogramvaran att varna för er. Så håll utkik efter de varningarna som finns inbyggda. Sen finns det någonting som vi pratar om, facit här. Det är så att 10 olika överstyrmen kommer ha 10 olika lastplaner, 10 olika GM, men de kommer ligga väldigt nära varandra. Och det här är ju då ett verklig resa med ett verkligt facit med små justeringar som jag har gjort. Och ligger man då ifrån mer än 1 meter ifrån GM så är det ju helt galet egentligen. Men man kan få 1 poäng för man når fortfarande kriterierna. Och då 0,3 till 1 meter och sen mindre 0,3 meter ifrån facit så får man 3 poäng då. Ballast. 0 poäng, man bryter mot ballastreglerna, man kör ut omfattande mängder på kustresan.
Man har omfattande free surface moment, fria vätskeytor i tankarna. Det är direkt farligt. Och på samma sätt här, facit, det är någon form av sammanvägt resultat utifrån den verkliga resan och med de mindre justeringarna som jag har gjort då. Och då handlar det ju om mängden ballast i förhållande till det här facit då. Ni ser ju gränsvärdena där. På samma sätt så fungerar ju då det här med djupgående i de olika hamnarna. Så att ni kan liksom inte fylla hela fartyget fullt med ballast i Göteborg och sen köra med 10 meters djupgående genom allting för att på så sätt klara av till exempel GM-kraven. Utan då kommer det ju se konstigt ut i de andra hamnarna. Och så gör man ju inte i verkligheten. Man vill ju ha en bra grundstabilitet. Man vill ha ett fartyg som går så lätt som möjligt för att spara energi och bunker kostar. Och det kan ju även finnas restriktioner i hamnarna så att man kan komma in. Trimmet på fartyget. Mer än 0,5. För eller mer än 2 meter aktolit är inte okej. 0,5 till 2 meter aktolit trim i alla hamnar är förligt 0,5. Då får man en poäng. Och sedan even keel till 0,5. Där ligger vi då på 3 poäng. För det är det man siktar på vid avgång med de här fartygen. Så ser bedömningskriterierna ut. Jag tror att det ska vara allt. Och sen så har vi ju vid första föreläsningstillfället så har vi ju Q&A på inlämningsuppgiften också. Tack för att ni lyssnade.